Solen går upp 11.34 och ner 15.27. Nu till Kiruna där stadsomvandlingen verkar komma tidigare än många trott. Vad tror ni människor tänkte då för 100 år sedan? Vad hade de för förhoppningar på framtiden? Säkert väl jobb. Bättre liv. Bättre samhälle. Det blir sprickor som äter sig in under stan. Och ingen vet idag hur länge stan kommer att kunna stå kvar. Hur tror du det kommer se ut i mitt rum sen? När ingen bor där. Ja, det kanske växer träd där. Och kanske till och med snö där. Man kan ju alltid drömma.